Tjenixen i värmen. Men det är faktiskt inte så varmt idag som det har varit faktiskt. Jag har varit varm. Jag är ju så att jag svettas sen. När jag stannar upp då. Jag sitter vid mitt köksbord. I stora rummet, äntligen, jag har rytt, det var inte, jag visste om att det skulle gå snabbt, jag visste om att det inte var så jättemycket, och här ger ju grejer fortfarande, det skulle egentligen så och skumba, men jag tänkte liksom, jag måste ju börja någonstans. Jag har lite kvar, men i och med att jag vill ju använda detta halsbandet, jag tycker väldigt mycket om det här, på grund av situation. Det är en femklöver. Jag har fått det av någon på min 30-årsdag. Nu börjar jag sätta. Oj, oj, oj. Men jag har denna. Jag kan torka av mig. Men så länken till, eller vad säger jag, halsbandet till länken. När jag fick det tyckte jag inte om. Det var... Alltså, men det var lite bredare, jag vet inte vad det var för någon en halsbandsgrej, alltså det var, nej det var bara så obekvämt, det var, nej. Och sen var vi faktiskt här i Kristianstad efter 2 år, så har det legat i 2 år och bara varit liksom, jag har inte kunnat använda det. Jag har inte liksom, jag har inte velat satsa på det liksom. Men så... Känner jag liksom, nej, jag vill börja använda det. Jag kan inte på grund av då halsbandet. Och måste köpa mig ett nytt halsband. Så jag tänkte jag provar först på... glitter ju. Nu börjar någonstans i alla fall. För de har ju en dörr liksom så ju. Och där hittar jag denna. Och hon sa det också att du behöver kanske inte köpa... Det dyraste. Så hon hittade denna faktiskt för halva priset. Så jag vet inte vad det hade skulle kostat. Men jag fick det i alla fall för någonting. Inte ens för 100-lappen. Jag måste sätta på fläkten märker jag. Men jag väntar tills jag har pratat färdigt med. Så ni får stå ut med att jag torkar mig i ansiktet. Jag ska måla naglarna, jag tänkte fila dem lite. Klockan har slagit nu 11.54. Jag har redan käkat lunch. Jag måste lägga mig ner. Jag skulle ha behövt lägga mig ner nu. Du sköter bara så. Men jag är så sugen på att måla mina naglar. Jag har inte målat dem sen, jag vet inte när. Jag har dem kvar att ta av nagellacken på. Jag har glitter kvar, men jag... Det tog så lång tid så att jag skiter faktiskt i det. Det får vara där. Det får vara så får mellan de andra liksom. För jag tror inte jag, den kan jag nog inte måla för där är ju glitter där på sidan. Nu har jag en glasögon men jag tror att ni ser där. Och där är värre faktiskt. Där är lite värre där. Och jag tror att det är nagellack att jag lägger på där kommer och lossna ganska snart. Alltså redan i eftermiddag eller imorgon liksom. Så att de spricker lite lätt här faktiskt. Jag har målat, jag tänkte ha dem helt klina nu fram till onsdag, torsdag. För mamma kommer ju på fredag. Men det kan jag inte hålla mig till. Och sen kände jag liksom att jag vill ha en lite mörkare färg. Jag känner mig lite så... Jag vet inte. Jag från att gå till att ha väldigt ljusa färger i samma kulör till att vilja bara gå i mörk. Jag har det jättesvårt för att bara ha svart. Där blir jag deprimerad. Men... jag ska ta på mig det här när jag har filat mina naglar. Mörk. Grön. Så då blir helnaglar denna gången. Filarna ligger och väntar.
Jag ska justera dem lite. Jag behöver faktiskt få ont i nagelbanden jämt till de längsta här. Och de är långa. Den är jätteful, den nageln. Alltså jag får inte den till att bli bra. Alltså det är verkligen till att titta inte på den. Och den börjar komma tillbaka sakta, sakta. Så det ska jag trycka på någonting här och sitta och lyssna till och bara mysa helt enkelt. Jag skulle behöva ha det på golvet kanske som har ramlat ner. Nej. Men sådana, och vad det heter. Nej, de till barnrumpor, de som är blöta. Jag kommer faktiskt inte ihåg, alltså när jag är så mör i huvudet efter den här veckan så jag tappar ord så fruktansvärt mycket, så jag är glad av att jag inte har pratat med en människa, för de hade tänkt att var kommer du någonstans ifrån? Lite så. Nej, men jag skulle behöva de blöta grejerna. Men i alla fall, jag har förberett lite där i soffan också. Jag hittar pärmar med massa papper i. Det är papper som jag ska spara, men där är nog papper som jag kan använda nu jämt till när jag börjar. Jag jobbar ju en gång i veckan, men jag vill ändå liksom... Jag vill ändå vara kreativ hemma. Nu har jag ändå fixat med mitt bord. Jag vill fixa jämte till min balkong. Jag vill ha bort kartongerna nu. Jag behöver bordet för att kunna tejpa och mecka med det. För att annars jag kan inte... Jag kommer ner på golvet, men jag har svårt att komma upp igen. Och jag sitter inte bekvämt på golvet heller på den delen. Så jag behöver bordet till att kunna tejpa. Det är inte mycket kvar. Det ser bara rörigt ut, seriöst. Så jag tänkte faktiskt, det kanske inte... Jag vill ta mig en promenad på torsdag. Det är lite så här. Jobb imorgon, tvätta på tisdag, sovmorgon på onsdag. Så då skulle jag kunna faktiskt ta några kartonger. Och så kanske jag och mamma kanske kan slänga också. Och jag själv. För jag tänkte ta promenad på torsdagen. Och då skulle jag kunna ta några kartonger med mig ner. Och lägga i här nere i sophuset. Och det får man visst göra. Jag trodde inte det. Både med ihopavikta så går det bra. Så ja. Och jag har bra tejp kvar sen sist också. Alltså, jag är så trött på att ha det. Alltså, nu har jag inte tillgång till att använda min balkong. Men, och sen är det ju det att... Jag har ju solen där nu. Så att det blir ju så extra... Alltså, om det är så att jag skulle vilja sitta där ute. Då är det för att bada bastu. Då är det liksom bikini på. Jag vet inte hur jag kommer att sitta där ute jämt till situation. Men liksom sitta där i några minuter inom i kallduschen. Torka av sig ut igen. För jag skulle nästan vilja ha en dusch där ute. För att bara kunna sätta mig igen dyngblöt i solen. Det hade varit så jäkla nice. Jag har kollat runt lite på någon typ av soffa faktiskt ute på balkongen. Men någonting är så väldigt lågt. Jag vet inte. Jag vet inte hur jag vill sitta jämt till balkongen, för räcket är väldigt högt upp. Jag förstår ju varför. Men jag vill ha så att jag kan sitta där ute på något vänster. Sen behöver jag inte ha något speciellt bord. Jag har ju brickorna som jag kan ställa. Jag har en bricka på soffan här till exempel. Som gör att grejerna inte ramlar omkull på grund av att det är mjukt. Så ja, nej, men jag är lite taggad inför att fixa med balkongen också faktiskt. För nu har jag ändå kommit något sån här igång med lägenheten. Och lite så. Sen har jag ju problem med att
komma igång med städningen, men det är någonting annat. Men ja, jag skulle ju boka in tvätt till idag. Igår till idag. Och de här, där fanns en tvätttid kvar idag. En tvätttid kvar idag av 4 eller 5. Jag ska faktiskt ta foto på hur det såg ut med tvätttiderna. Jag glömmer. Jag ser det, men jag lägger inte det på minnet. Men i alla fall så var det klockan 16. Jag tvättar inte klockan 16. Jag gör det inte. Och jag har inte tagit fram någon middag heller. Jag är inte hypad på att äta idag. Jag är lite sådär. Jag vill försöka. Jag ska äta köttfärs imorgon. Jag har bestämt mig för det. Så jag kan inte ta fram det. Då blir det nu bara fiskpinnar idag. Med remouladsås. Och kanske kokta morötter. Ta de sista morötterna idag. Faktiskt. Jag ska inom apoteket imorgon också. Jag kan inte bestämma om jag ska göra det på morgonen eller om jag ska göra det när jag ska på väg hem. Vi kollade vädret igår och då skulle det vara mulet hela dagen med uppehåll. I like that very much. Min engelska också. Fy fan. Men nu kollar jag imorse jämt till vädret, både nu som idag, hur det skulle vara och lite så. Och det skulle kunna komma regnskurar idag, men det har inte kommit en droppe regn på hela dagen. Och det är liksom snart eftermiddag. Så, och sen ska det vara solsken hela dagen imorgon istället. Så det ska bli väldigt intressant. Och sen har jag faktiskt räknat på också bussen. Jag ska göra det en gång i månaden. Om det är så att de höjer pengen jämt till bussbiljetten. Och sen vet jag inte, alltså jag är så F-kluven om jag ska köra på. Man kan köpa biljett med sitt bankomatkort om jag har förstått det rätt. Det är så jäkla fräckt. Istället för att ta det på appen. Och jag tänker lite så här att om det inte kostar extra och det är samma kostnad, så är det skitsamma. Då kan jag lika bara ta det på kortet, för det är ju ändå det dras ifrån ändå, hur jag vrider och vänder på det. Om det blir dyrare med kortet så tar jag det genom telefonen. Då sparar jag in de kronorna där. Men, ja, men jag känner liksom bara så att ja, nej. Jag ska ta upp det med min kurator nu. Jag har en liten lista på vad jag ska ta upp på telefonen faktiskt. Och jag ska börja använda almanackan mer. Den bokalmanackan ska jag använda mer. Den är bra också, för den är lite tyngre. För jag tycker om när det är tungt i ryggsäcken. Och lite så ja. Det blev en snackavideos idag också. Herregud. Åh, nej. Jag vet inte. Jag sa det till hon konsultkvinnan att jag vi pratade mat. Och då sa jag att jag kan inte ha någon ätstörning jämte till att alltså liksom tvinga mig själv till att få upp det igen. Skulle aldrig kunna göra det. För jag älskar mat alldeles för mycket för det. Och och portionerar ut min mat ju. Jag gör det. Och vad var det skulle komma fram till? Jag skulle komma fram till något. Alltså gud, detta var ju random. Alltså jag vet inte vad jag skulle komma fram till. Gud vad hemskt, jag tappade tråden helt och hållet. Jo, det är att jag har problem ibland att äta. Jag måste tvinga mig själv till att äta. Där att jag ramlar ner i någonting som gör att min kropp vill inte äta. Jag måste tvinga mig själv till att äta. Och jag har haft de problemen på äldre dagar.
Och sen jag... Alltså, ja, men det har kommit på en dag, för det var, jag vet inte om jag bodde på gruppboendet eller om, jo, men det måste det ha varit, men det var genom gruppboendet det började. Faktiskt, för jag och mamma var på McDonald's en utav alla gånger vi har varit där, herregud, nej men alltså jämt till den situationen. Och jag blev mätt på en Happy Meal. Och det händer aldrig, aldrig. Och jag kunde klara mig på det hela dagen. Kanske någon liten frukt bara, men liksom det är alldeles för lite mat för en vuxen kvinna med vad vi som är van vid att kunna trycka i sig nästan till två Big Mac, bara hamburgare nu också. Så liksom, men jag gör det inte för att jag måste liksom. Jag ska inte orka med det idag. Jag äter, ja nu vet jag inte om det blir någon större skillnad egentligen. Men idag köper jag en Big Mac Company och en dubbel cheese. Men jag tycker cheeseburgaren är mindre. Så liksom, men på halva cheeseburgaren så börjar det ta emot. Men jag försöker få i mig hela. För det är ju ändå det jag måste få i mig båda hamburgarna. Pommesen kan jag totalskita i. Det är jag inte så jätteintresserad av. Det är bara en plus i kanten liksom. Men det är ju brödet också. Men där är en annan hamburgare som jag brukar köpa där. Den är så jäkla god. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Så sån med mil. Alltså den är så god. Så jag är lite inne på att det blir McDonald's. När vi antingen har handlat här och ska vidare mot ner mot Malmö. Eller om det blir till middag. För jag äter inte McDonald's här. Jag har inte ätit McDonald's sen jag var nere i Malmö. Alltså McDonald's ligger så pass långt ifrån jämt till hur jag bor. Så det gynnar mig inte för 5 öre. Då måste jag vara extremt sugen, extremt. Så liksom, men någon gång har jag suttit hemma när jag bodde i Arlöv i min egen lägenhet och varit liksom så jättesugen på McDonald's. Och då och fanns inte McDonald's i Arlöv de senaste åren. Och om det var ju Burger King nu, men de stänger ju när centret stänger så att detta är ju långt av varje 8, halv 9 men så var det här att då ska jag ta mig ner till bussen, jag ska ta mig in till Malmö, jag är på Sälund, in till Malmö. Men bussen stannar, kan inte säga utanför McDonald's, men det är inte jättelång bit att gå. Men sen är det, sen ska jag ta mig hem, alltså liksom, för att vara så sugen på maten så blir det väldigt dyrt. Först måste jag köpa bussbiljetten och sen ska jag betala maten. Alltså det, nej. Då blir jag snål och sen var det ju det att jag behövde ju ta gul buss istället för grön. Och den är ju dyrare också automatiskt jämt till den gröna. Nu kan jag ta en, kan jag ju räkna ut om jag vet hur bussarna går jämt härifrån ner till stan jämt till var jag nu ska någonstans. Så kan jag räkna ut om jag kan ta det på en timme och bara åka bussen. Och liksom random stuff. Yes. Nej, jag, som sagt, jag har räknat ut med bussen både enkelbiljett i månaden i och med att jag jobbar en gång i veckan just nu och dubbelbiljett i månaden. Också bara, alltså, så får jag ju utöka när jag ska, när jag utökar dagar helt enkelt. Och då behöver jag nog inte, jo det behöver jag utöka där också. Då blir det ju, istället för 4 dagar så blir det ju,
Nej, jag kan inte räkna ut. Jag skulle vilja säga 16 dagar, men delar det på en månad. Nej, jag vet inte. Jag blir så störd när jag inte kan matte så. Men i alla fall, jag ska fixa med mina naglar. Jag ska trycka på någonting därigenom. Jag höll på att ladda min powerbank. Om det är så att mobilen sätter 20% så ska jag koppla det. Och bara vara lite och vänta in nästa intag av mat helt enkelt. Och det är 54 minuter kvar så jag kanske hinner duscha emellan också. Det hade varit det bästa av det bästa faktiskt. Kanske äta innan, duscha och sen kan jag lägga mig i en timme eller innan maten. Och det blev faktiskt fiskpinnar idag. Jag blev faktiskt riktigt sugen på det. Och jag måste köpa fler fiskpinnar genom Coop också. I must do that. Vi kanske måste gå in om Coop. Köra in dem och köpa det här när jag har handlat på Citygross med 10%. Om den har kommit, om jag fick den i fredags eller om jag får den som nu denna veckan. Jag, eller är vi helt fel på veckan? Jag vet inte, för jag har inte fått. Man brukar alltid få veckan innan. Men man får ju inte post under helgen. Så liksom, då måste jag ha fått det på torsdag och fredag. Men vad gjorde jag torsdags? Då kollade jag lådan. Då gjorde jag när jag kom hem efter min promenad. Men det var bara inför valet. Och jag ska rösta. Så länge jag kan få hjälp med det så ska jag rösta. Och annars blir jag tycker det. Jag vill rösta. Men om jag inte kan få hjälp så blir det svårare för mig att rösta. Så jag vill inte skita i det vill jag inte, men det blir ju det om det är så att inte någon kan hjälpa mig med det, för att många är ju lite så att de vill inte veta vad andra röstar på. Och jag är inte insatt i det alls. Jag kan ingenting om politik. Jag är så ju intresserad. Jag önskar att jag kunde vara mer intresserad av politiken än vad jag är. Men det är så komplicerat. Och de pratar ju i grekiska emellanåt. Och så tjafsar de och så lovar de en massa grejer. Och så håller de inte vad de lovar. Och så. Jag känner liksom bara så. Jag röstar blankt. Jag vet vem jag ska rösta blankt på. Men jag lägger min röst. Om jag nu får hjälp. Och vi ska se också om jag får min blank. Den här. Den man får på lådan. Det är inte säkert att jag får det här jämt till flytten. Och det var sån osis att det var ny. Detta är att vi skulle ha val jämt till min flytt. I och med att mamma kan ju inte hjälpa mig med det heller. Vad är lite lättare i Arlöv? Jag kan ju inte rösta i Arlöv. Jag måste ju rösta här i och med att jag är skriven här. Och det är ju söndagar där jag är öppet jämt till val. Så ja. Jag avslutar. Jag visas imorgon med ny uppdatering. Så får ni ha en bra eftermiddag och kväll, klockan är 11:15.